När jag skapar en produktion så är det lite steg som jag tar för att bli klar över vad det är för typ av sida och vad det är för typ av innehåll. Och jag har en lista här på saker som man kan fråga sig när det gäller själva innehållet. Så där. Och det här kan ju också vara något som man ställer till kund såklart, så att de får en förståelse och får tänka till lite grann. Det första man kan fråga sig är, varför gör man en produktion? Och det kan ju ses vara naturligt och enkelt att förklara. Men många gånger så kan det faktiskt vara så att man tänker, ja, men alla andra har ju en produktion. Men räcker det verkligen? Jag brukar fråga dem, vad är resultatet av att ha en webbsida? Vad är anledningen till att man ska ha den? Och vad kommer ske utav att man har webbsidan i sig? Och sen då, vem ska jag ha som besökare på min sida? Och vad är det för någonting som är resultatet av att användaren besöker min sida? Och sen, hur mäter jag resultaten? Hur mäts det? Är det så att jag säljer någonting? Eller är det att jag bara får besök eller informerar jag någonting till användaren? Besökaren sen. En väldigt viktig pusselbit i det hela. Och egentligen det absolut viktigaste, förutom informationen på sidan såklart. Vem är besökaren? När surfar besökaren på nätet? Och vad har det för surfvanor? Och så vidare och så vidare. Sen så kan man ju undra vad besökaren har för intressen. Det är ju ofta så att man vill ju ha besökare som är specifikt intresserad av någonting som du har. Och då är det ju så att besökaren kommer ju söka efter det som den är intresserad av. Och då kommer den söka efter det via ord. De här orden är superviktiga när det gäller produktionen för din sida. Orden kan man sen samla ihop till, och jag brukar kalla det för nyckelord. Nyckelorden kan man använda sen som man har för att strukturera upp produktionen med. Nyckelorden är sådana som användaren kommer användas utav för att söka efter dina tjänster eller din information som du har på din produktion. Och när du skapar din produktion och lägger upp din layout på din produktion så är det ju väldigt viktigt att de här nyckelorden finns med på sidan så att användaren lätt hittar dem. Och då brukar jag se till att man lägger sådana här nyckelord i rubriker, i länknamn, i texten och i bilder. I form av bilder, inte nödvändigtvis som ord men som bilder, som förklarar, som användaren känner igen och är intresserad av. Allt det här gör man ju då för att det ska vara lättare för användaren att förstå att de har hittat rätt. Den här informationen är då sedan grunden. Och informationen bör då styra utseendet och innehållet. Det vill säga att man ser till att de viktigaste sakerna hamnar först. Så att det är tydligt om man... Det är stora rubriker och bilderna passar in till innehållet. Och sen då, väldigt viktigt såklart, får man inte glömma avsändare. Vem är jag som skickar den här informationen till användaren? Och att det ska vara tydligt och det ska vara lätt att förstå hur man kan få kontakt med mig som avsändare. Och sen skulle det också finnas en väldigt tydlig struktur så att man lätt hittar på webbplatsen. Navigeringen ska vara tydlig och man ska lätt kunna hitta och ta sig fram och tillbaka i webbstrukturen. När man är klar med alla de här delarna, då kan man börja skissa. Men jag brukar säga att man ska börja försöka skissa bara på papper. För då kan man bara med papper och penna
go crazy helt enkelt och bara rita ut någonting som man tycker skulle faktiskt fungera för din produktion. Och jag brukar använda mig av rutor som jag sen får symbolisera text och bild och filmer och sidfot och huvudbilder och loggor och sådana saker. Och sen så kan man ju då göra massor av olika tills man hittar en form som verkar passa. Och då är det också väldigt viktigt att man skissar ju då för alla typer av enheter. Så att man har för laptops eller för datorer då helt enkelt. Och sen så har du för laptops och för surfplattor och för mobiler. När man är klar med alla de här stegen, då kan man sen börja titta på hur man ska göra en mockup i Photoshop.